ibland kan barncancer göra ont. Det är en vanlig orsak till att man kommer till sjukhuset, att man söker sjukvård första gången och sen när man blir undersökt så visar sig att man har barncancer. Det är väldigt olika. Jag hade hjärntumör och då fick jag väldigt ont i huvudet. Sen så kan ju behandlingarna orsaka smärta. Efter operationen så kände jag inget mer av det onda i huvudet. Jag hade bara ont i mitt L för att de satte in nålar där. Men ett tag efter operationen så tar de bort nålarna och då känns det ingenting längre. Idag finns det så mycket bra mediciner att ge så ingen ska behöva ha ont.